De opinionsbildningsmässiga manegerna har krattats under lång tid. Och en tsunami av information har byggts upp samtidigt. Den här jättevågen har nu börjat rulla över västvärlden. Och ingenting kommer att bli så likt efter det. Och det är fredag idag. Det är fredagen den 16 oktober. Utan att kolla på datum. Och då minsann, då är det dags för fredagsmys minsann. Ja, och ingen kan väl ha missat hur dramatiken tätnar, milt uttryckt. Och först som sist så kommer vi att prata om Hunter Biden. Alltså som vi har sagt för länge sedan att det här kommer bli ett problem för Joe Biden. Och nu är det ett problem för Joe Biden helt enkelt. Och de ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna, de gör naturligtvis vad de kan för att minimera kring det här då och skadan. Och det går väl så där, för det kommer ju bara fram mer saker hela tiden. Och det är naturligtvis så att de som delar ut den här informationen, de gör ju inte det så att säga och spelar det högsta kortet direkt. Det gör de ju inte. Utan det gäller ju så att säga att dra ut på de opinionsbildningsmässiga effekterna så lång tid det går. Och så att säga ha högsta möjliga verkningsgrad på insatserna hela tiden. Det här begriper opinionsbildningsstrateger. Helt säkert är det på så vis. Och det är väl sådana här e-mails då och igen i samma problematik, eller på säga, men nästan i alla fall. Hunter Biden har hållit på med köpslagan om den amerikanska vicepresidentens inflytande hit och dit. Och det i sig är ju någonting som kanske inte är så där riktigt jävla lämpligt helt enkelt. Sen är det ju en annan och lite senare fråga då om det här eventuellt är någon form av brottslig handling då, och man kommer ju massa följdfrågor kring det här om det nu visar sig att man har haft de här, eller den här datorn, Hunter Bidens dator, under väldigt lång tid på FBI. Då reser sig ju frågan naturligtvis, vad gjorde man med den då under tiden? Eller informationen på den här, var den känd då av några på FBI? Och den information som den här innehåller, skulle den möjligen kunna påverka några andra förlopp, politiska förlopp som har ägt rum under tiden, som till exempel det här utredningen mot Donald Trump och Russiagate och såna här grejer. Och då blir det naturligtvis en oerhörd mängd med konstiga svar på de frågorna. Och man får väl nästan tänka sig så här att en del sitter helt enkelt lite dåligt till nu i de här sammanhangen. Och det blir ju rätt dramatiska grejer då när de här censurgrejerna kommer från Twitter och Facebook och så här. Och nu visades väl visst på att igår natt, eller om det var natten, alltså natten till idag, så stängde väl då enligt uppgift, i alla fall så vet man inte om det är sant eller inte. Men stängde väl Twitter ner någon stund där då. Men ja, vi låter det vara osagt vilket det är. För det är också så att de här åtgärderna som Twitter och Facebook vidtar, det gör ju inget annat än att så att säga lägga skuld till börda redan, alltså. Det är för då Joe Biden och den demokratiska sidan i det här. Och det är ju naturligtvis ingenting som de opinionsbildningsstrategerna tycker är något bra. Så ja, det är väl frågan om vad egentligen Twitter och Facebook och YouTube håller på med då. Och det är klart att när Facebooks erkänner då så att säga att de har, ja, skuggbannat information om Biden då. Ja, det blir ju inte så bra helt enkelt förtroendemässigt. Och det spelar kanske inte så stor roll egentligen för Facebook
på det viset, för de så att säga, kan ju bara rätta upp sig och så göra rätt istället. Men det blir en annan femma för Joe Biden då, helt klart. Och det kan man väl kanske tänka på att de här effekterna nu, de blir oerhört mycket mer dramatiska än vad de har blivit tidigare, för nu är man ner sen krattad på ett annat sätt. Och det har man mäter varje insats i det här. När är den mest mogen? Vilken tågordning egentligen? Så hur har föregående insatser påverkat opinionsbildningsklimatet? Och så vidare och så vidare. Och det här tänker man väldigt noga på. Det är jätteprecision i de här grejerna. Och det här sker alltså i parallella förlopp. Eller ur parallella perspektiv då och sekventiellt då för att koordinera för att få synergieffekter på opinionsbildningen. Det är man väl medveten om i de sammanhangen. Och det går ju över hela linjen det här. Vi kan väl konstatera att Mike Pompeo, amerikanska utrikesministern, han säger till Riyadh då i Saudi alltså. Och de ska normalisera sina band med Israel. Och ja, vad ska man säga? Det är inte så mycket att be för egentligen nu. Det ska inte vara en massa sådana här dårpippi-grejer där nere. Och ja, nu har, man kan väl säga så här att de här sekulariseringsåtgärderna som man håller på med angående sunnisekteristisk extremism, de har gått oerhört snabbt. Så är det. Och det är nog faktiskt en bra mycket bättre kaliber på det allmänna medvetandet än vad folk i allmänhet föreställer sig nere i Mellanöstern. På grund av att det är ju liksom precis som i gamla förespeglade Sovjetunionen eller gamla förespeglade DDR. Det var ju ingen som trodde där på allvar att då de regimerna inte var korrumperade och att de inte var så att säga diktatoriska. Det var ingen som trodde det. Och därför så hade man ju så att säga en uppfattning om, man resonerade i termer av en ytterligare dimension hela tiden varför olika saker skedde då. Vad som var det egentliga skälet och det egentliga syftet hela tiden. Och så har ju inte vi här i Sverige, vi har ju en öppen och ärlig demokrati tror befolkningen till stora delar. Och det är ju så att säga ett litet olyckligt antagande skulle man kunna säga för, alltså ur perspektivet av verkligheten, det är ju inte så särskilt rättvisande. Och vi kan väl tänka oss att den här självbildsanpassningen, den kommer att ta ganska, så att säga, hårt på många människor. Men tack och lov så är ni jävligt duktiga faktiskt. Det är enormt roligt att se hur bra ni tar er i det här upplysningsarbetet. Det är jättekul att se att ni följer den här kanalen och att ni uppmanar era vänner att prenumerera på YouTube-kanalen naturligtvis. Att ni stödjer oss på Swish och Patreon med gåvor och bidrag och att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Det är väldigt, väldigt många nu som börjar förstå väldigt mycket mer om hur omvärlden egentligen är beskaffad och kanske framförallt hur det här landet är beskaffat sedan väldigt lång tid tillbaka. Och när Pompeo så ljuvt talar om för Mohammed bin Salman att nu är det dags att närma sig Israel, så visar det sig naturligtvis att en valundersökning i USA, då är det så att 83% av de ortodoxa judarna, alltså de som kallar sig för judar, de som är djupt religiösa alltså, kommer att rösta för Trump. Och det är väl precis vad vi har sagt skulle hända. Och den ortodoxa sidan är alltså och ska ha full rätt att hålla på med sin religion. Ingen diskussion om den saken så länge det inte går ut över andras lika rätt. Och de hävdar då att de här människorna som kallar sig för judar men inte religiösa inte är några judar. Och ja, den här lilla diskussionen är ju någonting som de får sköta själva helt enkelt. Ja, men det blir vad det blir då. Och de flesta kommer faktiskt komma fram till att det här verkar mest vara en kuliss som är gjord för någonting då. Och då är det naturligtvis ett syfte bakom det. Och det är ett enskilt syfte, det är inget allmänt syfte. Det är helt säkert. Och redan där är den diskussionen över och intellektuellt död.
Helt enkelt. Sen kan folk tycka vad fan de vill om det. Men det är så i alla fall. Och det är väl lite sådär just komiskt då att Ivanka Trump och Jared Kushner är ortodoxa judar. Det måste man nästan kunna räkna ut någonstans själv då, att det måste de ha tänkt på någonstans i det här alltså. Det är ju så. Det här måste ju varit med i själva spelplanen, den strategiska planeringen från början, helt enkelt. Och vi kan väl säga att nu är det så långt gånget att Hunter Biden är under brottsutredningar i olika sammanhang, och eftersom den här informationen inte har varit uppe, så vet vi ju inte heller alltså hur mycket förgreningar det finns på det här. Det finns alldeles säkert jättemycket som sticker ut och söker sig vidare i det här. Och man kan väl säga att Hunter Biden som sådan är väl så att säga en underrättelsetjänstmässig eller säkerhetstjänstmässig mardröm. Ja, narkotikaberoende och så att säga en speciell människotyp helt enkelt, kan vi väl sammanfatta det. Men han är liksom inte särskilt lämplig att hålla på i kretsar där så att säga saker ska skötas noga. Det blir lite yvigt det där med tiden, och han är ett lätt offer för utpressning. Det är helt säkert att han har gjort bort sig i Kina. Det har vi med stor sannolikhet inte sett det sista av i den delen. Det är inte bara Ukraina där, utan det kommer att visa sig vara i Kina också. Och det är ju som sagt inga små belopp, och där har han ju fått betalt för att, så att säga, arrangera tillgänglighet till vicepresidenten. Och de som har betalat för det är alltså den djupa staten i Kina då. Och ja, det är ju bara som det är. Och att det här är koordinerat med delar av den kinesiska statsledningen, det är också helt säkert på så vis. Man har vetat om det här och man har spelat det här på det här viset. Det har funnits en tanke bakom det hela vägen. Och ja, det är dags att ta tag i det här för Sverige. Vi kan konstatera, de till och med i Expressen skriver att Facebook hindrar avslöjandet om Biden från att spridas. Ja, det är väl så. Men vad blir effekten då? Det blir mer ljus det där. Helt säkert. Det är vad som är effekten av den rubriken. Och möjligen så är det väl så att man även här hemma kommer ta ner flaggan på något vis. Jag håller inte för troligt. Det är ingenting att hoppas på. Men det vore naturligtvis tacksamt. Den typen av journalistik och rubriksättning, det tycker vi är bra helt enkelt. Den leder till helt rätt effekter. Så är det. Och det är inte så att man på Expressens redaktion inte begriper det här. Det gör man alldeles, alldeles säkert. Och som sagt, skademinimering eller inte, effekterna blir vad de blir. Och det är helt enkelt bara så. Det är lite roligt att kolla på Donald Trumps tal faktiskt, måste man säga. Ska man ge honom. Han har retoriska färdigheter som är anmärkningsvärda, skulle man kunna säga. Han klarar faktiskt att tänka i flera dimensioner när han ska prata. Och han är otroligt skicklig, det ska man ge honom alltså. Han vet mycket väl vad han säger hela tiden. Och det här rallyt i Pennsylvania, det var mycket, mycket speciellt, det talet han höll där, det måste man säga. Faktiskt. Det sägs saker i kontext, så ja, det heter duga helt enkelt. Det är inte ofta man har hört någon, eller jag har hört någon i alla fall, som är så duktig på det. Det är Twitter och den här Dorsey, han blir tvungen att krypa till korset naturligtvis, och Twitter hjälper till att dra också i det här. Och både Facebook och Twitter har väl fått klart för sig att
går ju faktiskt att lagstiftningsmässigt bara stänga ner dem där. Det är ju bara så i så fall. Eller expropriera dem rent av som någonting som hotar landets säkerhet med någon exekutiv anordning där då. Så ja, det är väl inte så där jättebra kanske att det har varit som det har varit då, kan man konstatera. För så har det ju alltid varit. Det här är någonting nytt nu när de här sakerna kommer fram. Och de här konflikterna som hela tiden eskalerar runt om i världen, de har ju hela tiden samma, så att säga, modus operandi. Det är samma liksom mönster, det är samma intresserade parter eller intressenter i det där. Och det är klart att när det börjar krypa fram att man ända upp på, så att säga, presidentnivåer har hållit på med den här typen av moraliskt beteende, och det visar sig att de största mediala jättarna på jorden faktiskt lånar sig till att täcka för det här. Då kan man säga att då blir det lite omvälvande i huvudet för folk. Det är helt säkert. Och man ska väl säga först som sist att när man nu vet att det här med bidrag till länder är ju sånt som man gärna stoltserar med för att vara en humanitär stormakt till exempel. Och att det i princip alltid går till muter i en eller annan omfattning. Och i de här länderna, när de här muterna betalas, så är det alltid samma kontroll på infrastrukturella funktioner. Vitala sådana alltså. Och det är klart att det ser ju lite illa ut för svenskt vidkommande att alltid finnas störst, nästan störst per capita och bidrag då. Och alltid etablerade i de här konfliktzonerna. Det ser ju lite olyckligt ut skulle man kunna säga. Och det är nog inget som kanske omvärlden har missat sådär jättemycket. Och ja, i Sudan naturligtvis så är det ju livat där med Lundin och sådana här grejer har varit länge. Och Sida stöder utsatt befolkning i Sudan med pengar i mobilen nu. Ja, visst, det är så. Och som sagt, det är samma jävla modus operandi hela tiden. Det finns inget annat här nu alltså. Och det här är naturligtvis, det sväller ju så här. Det här kommer ju bli ännu mer turbulent faktiskt. Jag tror jag har sagt det långt tidigare att det kommer att trappas upp nu. De här veckorna fram till valet i USA är oerhört potenta och laddade. Det är helt säkert. Det kommer att bli någonting att minnas för kommande generationer. Det är helt säkert. Och det är som sagt, det är viktigt att vi gör vad vi måste göra i det här. Och så att säga, delar och sprider den här typen av information. Så att fler kan, så att säga, göra en mer relevant bedömning av sig själva i förhållande till verkligheten. Och som sagt, det är bara om individen utvecklas som samhället kan utvecklas. Vi kan ju konstatera då i alla sådana här jävla sammanhang, så naturligtvis då när det gäller satelliter, så börjar då utländska medier, till exempel ryska Sputnik, att intresseras för S-Range då. Och där då en svensk uppskjutningsstation då. Och vi har naturligtvis hållit på med det hur länge som helst. Och det är naturligtvis inte redovisat på ett sätt som gör att allmänheten kan förstå vad det egentligen bedrivs för verksamhet där. Det är alldeles säkert så. Det finns alldeles säkert försvarshemligheter där, och de redovisas i alla fall inte. Det är helt bombis. Och ja, det här har hållit på länge naturligtvis. Det är inga nyheter. Och ja, man har, så att säga, om man tittar på sammansättningen i bolaget bakom då naturligtvis, så kan man ju redan utifrån det ungefär utröna vad är det här för intressen egentligen som håller på med det här. Och det är enskilda vinstmaximeringsintressen där. Och där kan vi direkt konstatera då att det är stick i stäv med vad samhället borde ha som strävan. Helt enkelt. Och ja, det är som sagt, det är
Finansiella tjänster, nätverksövervakning och telekommunikation håller de på med då. Också, och ja, som sagt, det är vad det är. Det är inte mer än så. Satellitlänkar och så vidare och så vidare. Övervakning, fjärrstyrning, kontroll, mätning av elektricitet, energiförbrukning, bla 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 bla. Och så vidare. Det är hur mycket som helst. Och det är naturligtvis otroligt vitala delar av en infrastruktur. Och det ligger alltså i händerna ändå på enskilda vinstmaximeringsintressen. Det är sådär lagom bra alltså. Det är svårt att liksom verkligen hoppas uppriktigt på att man tror. Eller att man tror uppriktigt på att de här enskilda nyttomaximeringsintressena på något vis ska liksom tänka på samhället först. Eller kanske man kan vända på det och säga så här. Med tiden blir de mindre och mindre belägna att göra det eftersom deras eget inflytande växer. Och då sitter samhället i slut där det sitter. Och det här är någonting som många skriker att det är kommunism, men det är ju inte det. Det är ju enskild nytta eller allmän nytta som måste vara ledande. Det handlar ju inte om kommunism liksom. Antingen ska någonting gynna alla eller så ska det gynna en enskild. Och då blir ju frågan, hur mycket ska en enskild part få äga, kontrollera och styra? Hur mycket är rimligt? Ja, vi har ju ett exempel på här. Egentligen kan man ju säga så här, tycker man då att det ska vara hur mycket som helst? Ja, men då behöver man inte gnälla över den här situationen. Då är det bara att säga, låt det vara öppet istället då. Det är öppen fascism, öppen diktatur. Men problemet är ju då att det kommer ju inte alla tycka, så det kommer bli gnöl. Och det är ju liksom signifikativt för hur, så att säga, självbilden är. Utan de flesta tycker ju faktiskt att, ja, det är rätt då att någon, när någon åker dit för mutor liksom. Ja, men de skulle inte tveka en sekund och köra samma race själva om de kunde vara lite säkra på att inte åka fast, eller tro att de inte åker fast i vart fall. Och det här har vi ju problemet med den svenska folksjälen alltså. Det är bara så alltså. Och man kan väl säga att orden är det möblemang som vi ställer i rummet av vår tillvaro. Så är det. Och det blir vår kultur som vi möblerar med. Det blir språket, alltså vi möblerar vårt rum med. Och då kan man ju säga så här, att det är ganska viktigt det här med språkvården, och det förstår vi ju. Ur perspektivet Stockholms byråkrati, Stockholms skola och Stockholms syndrom, så blir det naturligtvis en rätt patetisk grej att titta på överhuvudtaget. Alltså det är otroligt märkligt hur det har gått att få det så här långt egentligen. Det är ju, det måste sakna motstycke i världshistorien faktiskt. Och ja, vad kan man säga då? Donald Trump kan sitta kvar. Trots valförlust går SVD ut med. Och det är väl kanske en väg att gå i opinionsbildningen faktiskt. Så inte folk blir riktigt så sura, eller hur man ska säga. Det är lite märkligt när det kryper fram då hur det här har sett ut. Att man väljer att ta det den vägen istället. Istället för att skriva om det här som kryper fram då. Men det må ju vara som det är med den saken. Vi kan väl säga i alla fall att ett av huvudtemana i det här, det är ju naturligtvis det här med att sätta dit Donald Trump för fusk då. Genom att få ett antal, ja, så att säga, fuskare att åka fast för att rösta på honom. Helt enkelt. Några egna fuskare alltså. Och det kan man ju säga så här, att det är ju märkligt. Faktiskt. Då kan man ju säga så här, att det räcker med att de får betalt, de köpt röster och så vidare. På den nivån det här är nere nu. Det är lite speciellt faktiskt. Sverige ligger inget bra till, och vi minns allihopa hur Främlingslegionen delades ut av makaronen till Jakob Wallenberg. Det minns vi, och vi minns från häromdagen när en av Frankrikes hälsominister då fick en husrannsakan hemma hos sig. Och det kan man ju säga, det var ju kanske inte hänger ihop sig jättebra, men däremot var det samma dag som en 28-årig svenskkopplad IS-anhängare eller 28-års fängelse för en svenskkopplad IS-anhängare ska jag säga. Och det är ju faktiskt, säger någonting då. Någonting har hänt i Frankrike nu.
Det är inte så att jag tror att makaroner, eller vi tror att makaroner har blivit jätteduktig och snäll eller bra på något sätt alltså. Men det är klart att det finns ju ett motstånd mot den djupa staten även i Frankrike. Och det är ju så att säga det franska folkets roll i Frankrike. De måste ju också resa sig. Och de har ju inte så lite att ta tag i heller. Det är ju noga räknat, det är inget land som har bara lite grann att ta tag i. Alla har jättemycket att ta tag i. Och men vi kan väl säga så här att det är ju väldigt konstigt att den här Farid Iken då, som är fälld där då, till 28 års fängelse då, han har fått priser här idag, han jobbar på Sveriges Radio. Mm. Och det var väl lite sådär halvgulligt kanske. Och ja, mycket ska komma fram. Och en rätt så stor del i alla fall av helhetsbilden kommer ta vägen ut genom hålen i Estonia. Det är också så. Och de flesta som har börjat nysta i det här har hittat Raoul Wallenberg till exempel, och de här historierna kring hans död och eller försvinnande då. Där kan man ju faktiskt bara lägga pussel med de befintliga uppgifter som redan finns. Så blir det ju obekväma frågor, precis som det blir till Hirschfeldt angående Estonia, om varför man inte kunde få svar på om civila företag transporterade militära hemligheter. Därför att det var utredningsdirektivet som gjorde gällande att han skulle kunna svara som han gjorde, naturligtvis. Det innebär att de som gav utredningsdirektivet också är inblandade, naturligtvis. Och det säger ju lite om nivån på det där. För det alla vet ju redan att Ericsson har kört telekomutrustning därifrån. Men den frågan gick inte att få svar på. Det såg utredningsdirektivet till. Och då undrar vän av ordning där då i den situationen. Hur kommer det sig att de som ställer det här direktivet då, som man får anta det kallas för regering då, att de gör det här. Man kan ju se vem som inte är vem som drar nytta av att inte bli inblandad. Ericsson till exempel då. Det kan väl vara bra för dem. Mm. Och då kan man väl säga så. Det verkar i alla fall Ericsson kunna utöva ett ganska otillbörligt inflytande på den regering som sätter de här utredningsdirektiven för den här färjan. Det tror det var helt obestridligt. Det går inte ens att diskutera. Det är också intellektuellt dött. Och sen finns det ju en massa kringfrågor kring det här. Och det kommer ju naturligtvis fram. Och det är väl inte helt otänkbart då att man i samband då, för att lägga sten till börda för svenskt vidkommande då, så kommer man ju komma fram med det här historierna om Raoul Wallenberg. För det är ju så att säga Raoul Wallenberg och Investor, va? Det är inte sådär här. Det är Wallenberg båda två alltså. Ja, och ja, vinner Donald Trump valet, då blir det nog bråttom och låsa ner en massa saker för att kunna skademinimera. Det ska man också ha klart för sig. Helt säkert. Men det verkar som att väldigt många människor nu har tagit till sig det här med själva farligheten för coronan och vad det nu är för någonting, det där viruset. Som sagt, vi vet ingenting om den virologiska farligheten helt enkelt, och det finns massor med statistik som visar massa olika saker nu. Och ja, det är inte så många som har dött av det i alla fall, och ett antal har dött mer. Ja, alltså inte på grund av det, inte direkt i alla fall. Möjligtvis indirekt. Och ja, andra vågen, som sagt, den tog nog Donald Trump loven av när det gäller andra länder. Och vi kan väl konstatera att Barack Obama har gjort någonting anmärkningsvärt när han börjar kritisera Sverige. Och ja, vi återkommer till att man ska nog inte underskatta möjligheten för att han faktiskt har varit medveten om vad han har gjort hela tiden. Och han har gjort det för att utvecklingen ska gå dithän den har gått.
Och som sagt, vi får väl för hans skull kanske hoppas att det är på det viset och att han har möjlighet att göra trovärdigt sina göranden och låtanden faktiskt. I Sverige så har vi inga så här problem i den delen. Vi har en viss infiltration kan man inte säga heller. Alltså det, Stockholmsbyråkratin är vad det är. Den är ju liksom en röta hela den. Så, men i alla fall så har man då smugit in sådana här ytterligare små kulisser då, va? I form av då i Miljöpartiet till exempel. Man infiltrerade med massa i islamiska dårar då, då. Och eller de var väl inga dårar, utan de är säkert inte mer religiösa än i princip vem som helst annars i det här landet, men i alla fall så ger de ju sken och måste ju upprätthålla den här kulissen, för det där är ju egennyttiga människor naturligtvis. Det är de här riktiga, alltså det är ju ingen som tycker till exempel de här ortodoxa judarna är något problem liksom. Vem skulle de vara ett problem för? Det är ju som, och alla skitgrejer som sprids om de här. Ja, det kan man ju lätt räkna ut vem det är som tjänar mest på. Det är helt säkert så. Det är ju bara liksom, det finns ju bara en grupp på jordklotet som säger att de där som inte är religiösa är inga judar. Det är ju deras huvud. Ja, och det tror fan det att det ska snackas skit om dem. Såklart. Givetvis. Det är ju själva upplägget liksom. Och i Sverige har vi haft sådana här som i Miljöpartiet och Yasri Khan och så vidare. Och Mehmet Kaplan och de här då. Och det är en hel skock till. Men i alla fall. Och sen har vi haft då nere i Växjö då med Telub-affären. Och där, så här, och där finns det då så att säga muslimska partiet har sitt säte där då. Det är som samma mönster och samma modus operandi hela tiden. Det går igen. Och efterhand så börjar ju folk nu, som följer den här kanalen till exempel då, de börjar ju se att fan det är ju sådär. Alltså, det är precis lika jävla dumt hela tiden och precis på samma sätt också. Det varierar sig ju inte. Inte på det minsta vis alltså. Och Yasri Khan då, han är ju för övrigt då en sån här lite sådär agiterande typ, och han är ju naturligtvis stor människorättskämpe och bla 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 och allt det här. Men han har en farsa också då som är då motståndsgubbe i Thailand, och där har det liksom blivit extremt rörigt nu, och ja, det blir nog nedlåsning där vad det lider också ser ut som. Och de har ju det här med kunga familjen, och där finns det också en rolig historia. Det finns en rolig anekdot som man körde upp på Sveriges Radio, och det är ett radioklipp om en thailändare som jobbar i Saudiarabien och lyckas sno kronjuvelerna. En mycket, mycket, mycket osannolik historia helt enkelt. Men sen så vart alla underrättelsetjänster och grejer inblandade i det här, och världens cirkus helt enkelt, och så blev det förvecklingar och hej och hå då. Och det där är lite intressant att kolla på faktiskt. Det finns på Facebook-sidan, det finns på bloggen också, länkar till det här radioklippet. Och det där är lite lustigt det här med kungahusen där. För oklart att säga liksom, hur kan han här egentligen, vad var det där för någonting? Och man får titta, se omvärlden vid tiden här. Det här sker ungefär 89 då. Så får man titta lite då, vad händer omvärlden som kan spela någon roll? Hur, alltså interaktionen mellan Saudiarabien och Thailand. Så får man titta lite i den riktningen. Sen får man försöka plocka fram delar i det där och se om man kan få det att sitta ihop då. Om det möjligen kan vara på ett eller annat vis. Och det där är lite kul tycker jag, att ni har börjat ägna er åt. Ni letar själva, bra. Google funkar ju faktiskt, så eftersom det är så mycket som är öppet, så det går ju liksom inte att stänga ner på det sättet. Och ja, det är många som misströstar lite angående det befolkningsmässiga intellektuella klimatet i landet. Det kan vi ju hålla med om. Det är lite torftigt ibland här. Och ja, det var väl en tråkig historia det här kan man säga. De erkänner inte så gärna att de har varit grundlurade hela livet, människor i Sverige. Det gör de inte. Och vi har alla varit grundlurade i det här. Helt säkert. Det är bara så.
Vi har alla gjort saker som vi inte så där jävla stolta i, över då i backspegeln faktiskt. Det är väl inte så mycket att be för, tycker jag. Och som sagt, det är bra om man kan förlåta sig själv så man kan förlåta andra. Det är bara att erkänna att det var väl inte så lyckat det där kanske man gjorde då. Den tänkte kanske inte klart riktigt, eller så mycket alls till och med, i vissa fall. Och ja, vi har de gamla vanliga vägarna här då med Kreml. De ger sig på EU då, angående sanktionerna då, som de här Navalny-påståendena där Sverige är med bland analyserna som har analyserat det här då. Och man kommer att slå tillbaka i det här och möta där med, ja, man ska säga, en asymmetrisk motåtgärd alltså. Och i det kan man ju kanske påstå att det skulle kunna vara dags för lite, ja, arkivvisning kanske. Det är väl en bra grej, och det finns ingen logik i det här, hävdar då Kreml överhuvudtaget. Och ja, man får väl tänka sig då att det här asymmetriska svaret kan bli mycket intressant att se vad det blir alltså. Det är ju inte så att inte Ryssland är helt omedvetet om kalla kriget och vad som har varit och de delarna. Och vem vet, det kanske är dags att sälja ut det nu. Vad det egentligen var för någonting. Faktiskt. Det kan ju vara så. Vi får väl gissa på att strategerna i Kreml kan spela schack. Och det är väl det vi står med utanför dörren just nu. Ann Linde har varit i Turkiet och uttryckte väl att hon tyckte att det var ingen dagisdiskussion det där inte. Och ungefär så. Och det var det väl inte. Det är väl så att turkarna vet vad Sverige eller Investor håller på med. Ända bak till 1920-talet. Det är bara så. Och tidigare ändå. Vi kan ju säga så här att vi tror inte att den stora välviljan att ha sunnisekteristisk extremism i de svenska partierna är någonting som glädjer Recep Tayyip Erdogan. Det tror inte vi på. Och det kommer att visa sig att det faktiskt är så också. Det är riktigt bedrövligt att se vår utrikesminister, och det har alltid varit otroligt bedrövligt för svenska utrikesministrar ända bak till Östlundén och de här faktiskt. Och det har ju varit verkställande springpojkar åt Investor och familjen Wallenberg under hela tiden. Och kan man säga så här, på den tiden, ja, 30-40-talet och tidigare där, då, ja, då utrikespolitiken sköttes ju helt enkelt av Investor. Det var liksom så det fungerade. Det var ingenting annat. Och det var inte ens nära i något som helst sammanhang. Det var ju liksom inte, ja, vem kände vem helt enkelt. Vem hade fördjupningar var. Och så var det bara. Helt enkelt. Och de här, så att säga, kartläggningarna, eller vad vi ska kalla det för, de kopplingarna på hur människor satt ihop, de är bra att fördjupa sig i. Det är inte så många, faktiskt. Och det är helt säkert att det är konststycket de har lyckats med i andra länder, och det är ju själva fan om inte vi skulle kunna få fler att begripa det här. Hur det här har sett ut. Och vad är det som har skett och varför. Helt säkert. Och Donald Trump, han twittrar på här nu då, fast det var stängt i natt, sades det. Hur det vidare var, men det vet vi ju inte, men i alla fall. Och de här, ja, han säger numera att NBC
och ABC och CBS och CNN och de här, det är amerikanska folkets fiender, säger han då rakt ut, öppet. Och det är väl en, så att säga, liten tonlägesskärpning i alla fall. Det säger väl någonting också. Däremot så tror jag inte att vi ska räkna med att det blir så där jättemycket vassare från högst upp då, från Donald Trumps sida, utan nu är det ju, så att säga, Ted Cruz och det här gänget då som kommer att köra på. Och de är ju duktiga jurister alltså. Så de kan föra sin talan helt enkelt, det är helt säkert. EU-kommissionens chef von der Leyen, hon fick covid igen här då. Det var ny karantän på gång. Och situationen för EU blir allt mer instabil. Och ja, jag vet inte om man ska säga vad vi tror kommer hända med EU, NATO och Israel. Det kan vi skita i att säga det. Jag vet, de flesta vet vad vi har sagt om det, helt enkelt. Och Trump, han tycker att det är bra om Joe Biden släpper all information om det här som han har hållit på med Burisma till exempel och med Kina. Det skulle vara fint. Och varför gör han så då? Ja, han skulle ju inte säga så om det var luft. Han vet ju att det finns mer då. Det är helt säkert. Det vore ju faktiskt snyggt om man kunde få Joe Biden att säga: jag har släppt allt. Då vill det ju till att han har det alltså, annars blir det ju fel. Såklart. Men ja, Joe Biden, han är nog inte så dum i den meningen i alla fall, så han gör naturligtvis ingenting. Här hemma hoppar vi in igen då i svensk politik, och då konstaterar vi då att ja, den här syriska pojken som misshandlade 15-årige Ludvig då, sån där tidningshistoria då, som plappade bara då. Ja, hon bodde hemma hos Eva Hamilton då. Är inte det lite konstigt? Ändå alltså. Om man tänker sig då, de här dårarna hamnade högt upp i Miljöpartiet, och han har farsa då som är busledare i Thailand och så vidare och så vidare. Det kan inte vara någon jättestor kader med folk det här faktiskt. De måste liksom, kan man inte lägga mera, så att säga, skyddsbarriärer emellan, då får man nästan räkna med att det här kommer gå lite sekt med tiden. Och där är vi ju nu då, så att säga. Lindsey Graham och Ted Cruz, som sagt, de ja, de drar nytta av det här och pumpar på helt enkelt och drar horder till olika nätverk och kanaler, i och med att de fick draghjälp av Twitter och Facebook då. Och Hunter Biden ligger bara sämre och sämre till. Och vi får väl tänka oss kanske att när det börjar, så att säga, tryckas på mer nu med coronan, då får vi nog räkna med att de tänker hålla oss inne lite, för inte folk ska vara på gatorna så mycket och så. Och att omvärlden nu börjar peka på Sverige igen. Det skulle kunna vara så att de har faktiskt klart för sig att rätt mycket av deras tillvaro är avhängigt vad som beslutas på Arsenalsgatan 8. Och det är kanske inte en helt lyckad demokratisk ordning för typ 180 länder på jorden. Det kan ju bli lite jävla dåligt. Och vi får väl gissa på att de har tänkt på de här sakerna rätt så rejält innan de, så att säga, börjar effektuera några som helst åtgärder. Och de har garanterat opinionsbildningsmässigt förberett manegen, är krattad alltså, för det som komma skall. Och ja, Donald Trump, han säger han kommer gå med på en fridfull och trevlig, om det här övergång då, om det här valet går schysst till. Och ja,
Och det är väl kanske inte just det vi ser prov på när man ser att man använder underrättelsetjänsterna som bolträ eller politiskt bolträ i de här sammanhangen. Det är väl kanske inte sådär superschysst och ja, det är en rutten värld, det är det. Och vi kan i alla fall vara glada att vi har kommit en bra bit neråt i det här, i botten av vårt eget samhälle, för att se vad det här egentligen består av i till sin grund. Och ja, så roligt är det ju inte alla som tycker att det är. Det märks ju redan nu. Och som jag har sagt, det är en institutionaliserad korruption som har spritts över jorden på ett sätt som naturligtvis inte har varit möjligt när informationsrörlighetsklimatet har varit som det har varit. Det tror fan det, att det blev som det blev. Och speciellt när de har kontrollerat det här, som har kontrollerat det här med det syfte de har med den verksamhet som de bedriver. Det får man ju ha klart för sig. Så när en före detta mexikansk försvarsminister är häktad, ja, för narkotika trafficking, då har samröre med det, då kan man väl säga så här att då finns väl en rätt så stor risk att man kan kalla det här för institutionaliserad korruption. Och delar av den här narkotikabekämpningsverksamheten i Mexiko är ju naturligtvis militär också. För säkerhets skull, det blir ju inte, det blir ju tjusigt, eller hur? Och vem som har varit i Mexiko och sysslat med telekominfrastruktur i 100 år eller sådär. Ja, och vem som står för kraftförsörjningen. Ja, och så vidare. Det är samma gamla vanliga. Och om vi nu tar en sån här försvarsminister, så är han i alla fall rätt så säkert införstådd i saker som har med avlyssning och sånt att göra. Det är nog så. Den militära underrättelsesäkerhetstjänsten har säkert sånt där också. Mm, så. Och ja, att han inte skulle vara kopplad eller känna kontakterna och så vidare. Nej, det kan vi glömma helt enkelt. Det är bara som det är. Och som sagt, Barack Obama, han sågar den svenska coronastrategin, och det kan man väl så att säga, det är signalvärdes, så här, sammansättningen av signalvärde som är intressant. Varför väljer Barack Obama att uttala sig om Sveriges sätt att hantera den här situationen på? Där någonstans måste man börja i det här. Man ska börja längst ner. Liksom. Varför? Alltså, vilket syfte? Vad tänker han sig? Vad vill han åstadkomma med det här? Vilken opinion ska bildas som en konsekvens av det här meddelandet? Och den värdeladdning som informationen innehåller då. Det här måste man spjälka noga i och titta på. Man får inte vara så lättvindigt svensk att man bara visslar förbi, det går inte. Då tappar man det här helt direkt. Och ja, det kan väl kännas lite grann som att det ser ut i alla fall som att rätt många tycker det ska isoleras ett visst litet givet land där, och en humanitär stormakt, och låsas ner som håller sig på mattan, som man kan reda ut här. Det kan man ju i sådana fall förstå, omvärldens syn på saken, att man, ja, du frys tiden i, så vi hinner liksom plocka i det här nu, va? Men vi får se vad som händer i den delen. Det är mycket som händer här hemma också, naturligtvis. Och det som händer mest, det är ju faktiskt att den svenska befolkningen vaknar i en snabbare omfattning, större omfattning. Alltså vi har varit längre ifrån verkligheten. Och det går riktigt, riktigt snabbt det här. Och det är som ändå är lite, så att säga, tråkigt kan man väl inte säga heller. Men det är klart att den här, så här djupa staten i Sverige är så oerhört dominant. Så de har naturligtvis vidtagit mått och steg då när det gäller att man, så att säga, ja, alternativmedier och så vidare. Det är klart att det är mer sånt här än vad det är på andra ställen. Alltså det gäller ju att behålla problemformuleringsinitiativet. Och sen om de bara spelar sova räv då i, ja, till de hittar en lucka. Men det finns alltså enorma mängder med, ja, infiltration i, så även i alternativrörelsen. Så är det också. Helt säkert är det på det viset. Och
Men som sagt, vad man säger i sak och hur man resonerar, vilka termer och så vidare, det är ju det som kommer att fälla avgörandet i det här. Och återigen, det är det gamla vanliga då, som det kokar ner till. Alltså det här, vi har det här ekonomiska systemet som är helt kört. Vi har alltså kontrollen över telekominfrastruktur. Alltså, så man kan säga så här, det är moderna krigets komponenter hela tiden. Där måste man ju se om det moderna kriget förs ju inte på samma sätt som man gjorde tidigare. Man kan säga att det blir någon form av revolutioner eller omvälvningar. Då, till exempel artilleriet kom då, så ja, då förbekämpar man först innan man skickar fram stormningsförsök och såna här grejer, för att ta terräng och så vidare. Och sen, ja, och det här var ju väldigt, väldigt, väldigt länge sedan. Så här, sen så blev det skyttegravskrig till exempel med första världskriget. Så det är sånt här, då, sen byter då kriget form efterhand. Man kan inte göra på samma sätt längre. Vapensystem förändras. Och det moderna kriget är ju som sagt, det är ju, består ju av en väldigt, väldigt liten del kinetisk militär verksamhet. Och de här stora delarna, det är informationen i det här. Och då är ju så att säga, då måste man tänka sig att även om man har en stor militär armé, så är inte det samma sak som att man klarar av att vinna det moderna kriget. Om nu 80% av det moderna kriget består av informationsrörlighetskontroll eller informationskontroll, ja, då är det ju vad det är liksom. Så spelar det ju ingen roll om landet är så här stort alltså. Det är helt betydelselöst helt enkelt. Det sitter inte där. Och vi får väl tänka oss att man måste ändå tjäna pengar då om man är försvarsindustri. Så där är liksom, sagan är vad den är helt enkelt. Och den har aldrig varit något annat heller. Och varför låter då ABC bli att prata om det här med Hunter Biden när man intervjuar Joe Biden? Det är också svårt att förstå. Det ser alla att de gör. Och anledningen till att de själva sänker sin egen kanal, det kan naturligtvis vara flera saker. Och ja, de kan ju ha fått ett erbjudande att nu stänger ni ner den där jävla kanalen och gör den hur impopulär som helst alltså. Den ska inte finnas kvar om 6 år till exempel, kan det ha varit sagt någon gång. Ni kan avveckla det där, men ni ska avveckla det. Det ska avvecklas genom, kan vara så. Det finns som sagt lite olika sätt att se på det där. Och det vet vi inte riktigt varför de gör som det vi vet i alla fall. Det är att det här får fel effekter, att inte ta upp. När hela världen står och skriker om Hunter Biden och en så att säga, programledare sitter med Joe Biden och inte berör situationen med Hunter Biden med en stavelse ens. Det reagerar folk på nu. Nu har det gått så långt. Nu är alltså samma manegen är krattad för det här. Och då är det ju väldigt underligt att de så påpassligt kommer med de här helt värdelösa grejerna. Varför gör de så dumma saker helt plötsligt? Det är ju lite konstigt. De mer flagranta övertrampen, de kommer nu. När strålkastaren är påslagen och alla kan se dem. Det är ju ändå lite sopigt, skulle man kunna säga. Ja, man skjuter alltså långt över de opinionsbildningsmässiga trätopparna, och det är ju någonting som är anmärkningsvärt. Det är ju svårt att säga vad egentligen som är höna och ägg i det där alltså, men här i Sverige naturligtvis, här är det enklare, här har de rosa mätstickor nu alltså. Och ja, vi har ju den mylla vi har att förfoga över för att bilda folk kring sin uppfattning om verkligheten. Och det är svårt att tro att de här inspektörerna tar det här på fullt allvar. Allihopa. Det måste ju ändå vara lite halvsvårt att hålla minen när man springer med en rosa pinne inne på nattklubbar och krogar i Stockholm en fredag, lördag kväll sådär. Det känns som att det skulle vara ett problem för rätt många människor att hålla masken i det, faktiskt. Och ja,
Det där är helt otroligt konstigt. Sen kommer det ännu konstigare. Aftonbladet bakom betalvägg givetvis, men det spelar ingen roll. Så skulle Sverige atombomba Sovjet. Det är en oerhört märklig rubriksättning. Alla människor som tänker då lite grann, då innebär ju det att man läser bara de här få raderna som finns att läsa, så kan man konstatera då att det är, ja, när man så att säga upptäckte mobiliseringsinsatserna i Sovjetunionen då för den här invasionen då, invasionen av Sverige då, då skulle man då flyga ut med Lansen då, så skulle man atombomba. Det var alltså någon case för det då. Ja, man gällande med rubriken i alla fall. Och det är ju det som är själva prylen här nu. Det är ju, varför sätter man upp en sån där rubrik? För vad är det man vill åstadkomma? De flesta fattar ju så här att, jo men, om nu det verkligen fanns ett hot att de skulle invadera Sverige, så ser de väl för fan till att, så att säga, kraftsamlingen för att kunna göra den här insatsen, den måste ju för helvete ske i det dolda. Annars blir det, du kan ju inte ringa in och säga, nu kommer vi. Det går inte. Alltså, då blir det ju mått och steg för det, liksom. Såklart. Ja, och den upptrappningen, då innebär ju det att, alltså den här upptrappningen, den måste ju man ju ta tidigt då i så fall. Alltså, det innebär att det man säger när man slår upp den här rubriken, det är så här, vi är medvetna om att vi har ett informationsförsteg. Det är vad man säger där då. Det är ju helt otroligt konstigt. Det stämmer ju bra med Estonia och det här med kommunikationsutrustning. Det är alldeles utmärkt. Men varför i helvete publicerar Aftonbladet den rubriken? Det spelar inte ens någon roll vad det står i artikeln. Därför att bara utifrån rubriken så kan man konstatera, de få rader som finns att läsa, så kan man konstatera att det där är otroligt konstigt. Det måste ju få alla människor, det gör det ju inte naturligtvis, men alltså få många människor, allt fler människor i vårt fall, och tänka så här, det här är ju jättemärkligt. Vet vi om vad de gör alltså hela tiden? När vi ser när de börjar mobilisera. Jaha. Och då kan man ju säga så här, om du säger att det är korrumperad telekommunikationsutrustning på Estonia som man plockade hem då, så kan man ju säga så här, NATO skulle inte vara så där jätteförtjusta i att det framkom att man har lyssnat av Sovjetunionen under evärdliga tider. Hela idén med kalla kriget går ju liksom i kras då. Det är ju uppenbart att man har infiltrerat varandra också dessutom. Och de här spionerna är alltså spioner på need to know basis alltså. Det hålls igång bara. Men det finns en central funktion i det här med en enda part i det här. Så är det också, och det ska man faktiskt tänka på. Det är mycket, mycket märkligt nu. Och vi ser att fjärde AP-fonden storsäljer i Oscar Properties, och det här är ju fastighetsbolag då, och eller fastighetsutvecklingsbolag, och det här fastighetsutvecklingsbolaget ska då köpa en fastighetspost av Ilja Batljans bolag då, och det här är en mycket märklig historia alltså. Mycket, mycket märklig historia. Och det ser inte bättre ut än att man så att säga krattar opinionsbildningsmanegen för att det ska bli en ekonomisk smäll på i en eller annan omfattning i det sammanhanget. Det är vad det ser ut som nu. Och ja, vi får väl se hur det blir. Vad det är de har tänkt sig. Men som sagt, det är bra att minnas vad de har gjort, när de har gjort det, vad de sa, för anledningar till att de gjorde det och så vidare. Och sen har vi i åtanke att systemet är skuldmättat hela tiden. Och som sagt, tillgångsprisinflation är vad det är, och det gäller alltså inte minst på fastigheter. Det är väl lite sådär tjusigt då när FBI får
frågan av republikanerna i representanthuset då om man hade den här datorn då under tiden som utredningarna gick mot Donald Trump. Det svaret har man naturligtvis redan. Det är alltid så i de här sammanhangen att man ställer inga frågor som man inte har svaret på själv hela tiden. Och det ska man kanske tänka på lite mer som svensk, att det här med att fråga för att få ett svar, det är ju sant, men det är också varför svarar den här individen som den gör, som är själva svaret allt som oftast. Det ska man tänka på. Kina påstår, i alla fall det kommer börja cirkulera uppgifter om att det finns information om Hunter Bidens förehavanden i Kina i kombination med sin fars tjänst som vicepresident. Och så mycket är väl klart att det har betalats belopp och såna här grejer. Och de transaktionerna finns ju, så det är liksom inte heller, även om en del tidningar eller medier här i Sverige säger att det inte är bevisat hit och dit. Ja, men han har ju fått betalt i alla fall, så det är så långt i alla fall. Ja, de kör en Karimova-variant här alltså, igen. Men hur som helst så är det så här att där hävdar man då en massa olika förklenande grejer angående Hunter Biden. Och det ska man också tänka på, för det här kommer alltså samtidigt som den här historien med datorn dyker upp. Och kommer datorn upp i bilden så är det naturligtvis innehåller fler saker. Allt är inte utsålt på en gång. Då innebär ju det att om man har komprometterande uppgifter på Hunter Biden och Joe Biden, då blir de helt plötsligt inte lika mycket värda då, om man säger, om de ändå ska förlora. Men det enda man kan göra med dem där då, det är så att säga att försöka så att säga, ställa sig in hos presidentadministrationen. Och därför kommer man då att börja slänga ut den här informationen. Nu har man då så att säga, krattar man ner sig för att man har den. Och sen får vi väl se. Och man har dessutom delgivit, man påstår sig ha delgivit då det amerikanska justitiedepartementet den här informationen också. Och hur det är med den saken, det återstår väl att se. Men det ligger rätt i tiden. Det är därför det så att säga är intressant. Det är ju naturligtvis inte lätt att se vad de förstår vad de säger på kinesiska på det sättet. Det gör man ju inte så det, i allmänhet här i Sverige. Och men som sagt, det ligger så i tiden att det är inte alls orimligt att det kan vara på det viset. Ur det perspektivet i vart fall. Sen får vi naturligtvis se vad det verkligen är för någonting. Och det lär ska vara då snaskigt värre. Och det som vi sa från början där, det är väl kanske inte så där jävla tillrådligt att ha en så att säga, grav narkotikamissbrukare i sådana sammanhang. Han kommer ju bli utsatt för utpressning på en sekund liksom. Det är ju tjänstefel av alla underrättelsetjänster som inte slår. Men nu är det nog inte ens underrättelsetjänsterna där, och naturligtvis om det är den djupa staten med all säkerhet i. Men ja, i Kina alltså. Det är vad det är, bara så tillvida. Det kommer inte att bli särskilt bra för familjen Biden, det är helt säkert. Och i England har man problem med elen. Ja, det är ju som det är alltså. Med det här med elnät. Det är vad det är, och det är alltid så med de här intressena som ligger bakom. Vi förlåter er aldrig, sa Margot. Och ja, det är nog så faktiskt. Man skulle kunna tänka sig att det var en uppmaning att hålla sig på plats i korgen då. I Mellanöstern så kan man ju konstatera att ja, en knapp brigad, eller så att säga 4000 man i alla fall, med syriska och libyska militanta eller miliser då, är i Azerbajdzjan området där Nagorno-Karabach. Och man börjar då, man ser ju hur pingpongen går då med det där landet mot det där landet med det där landet, och men det inte är så faktiskt, utan det här är miliser, det säger de ju själva, de tillhör inte någon land liksom. Vad är det för jävla dumheter? Det är betalat skit liksom. Legoknäktar.
Ja. Och vem är det som behöver pengar till att betala ledgåknäktarna? Jo, det är underrättelsetjänsterna. Som inte har en massa stora reguljära förband att ta till. När de ska hålla på med sådana här omvälvningar. Mm. Det där är inte så där jättesvårt. Och i Turkiet finns det ju liksom inte en möjlighet att Recep Tayyip Erdogan har lyckats rensa ur det där. Som har varit där sedan 1953 liksom. Och med bara det som syfte också. Att infiltrera och korrumpera det här. Så det är den djupa staten i Turkiet, den är inte borta än. Inte en chans helt enkelt. Och de som sitter djupast säljer naturligtvis inte ut sig själva först. Det är faktiskt helt givet också. Och som sagt, det händer grejer i Frankrike. Och inte nog med att det är lite konstigt med makaronen. En föregångare där, Sarkozy, han är under formell utredning nu för kollaboration, alltså samarbete med felaktiga intressen. Och det gäller ju då Libyen då och den historien. Och ja, vad ska man säga? Libyen kommer att hamna i Sverige också vad det lider. Det är helt säkert. Det är inte så svårt att komma ihåg det intresse som Sverige uppvisade för att delta i den manövern. Och ja, i Kina så är det naturligtvis regnigt nu, kommer det fram. Och det är någonting som sätter sina spår. Det är översvämningar på många håll just nu. Och dammarna är vad de är. Och kraftförsörjningen från dammarna är också vad den är. Och så vidare i det här. Och ja, vad finns att säga egentligen? Det är dramatik nu. Och nu gäller det att hålla tungan i rätt mun. Faktiskt. Och ja, vi är djupt tacksamma för att ni följer det här. Och att ni hjälper till och delar. Att ni skickar saker till oss också är bra. Och när ni ser någonting som ni tycker verkar vara intressant. Det är jättebra att ni får era vänner och bekanta att prenumerera på YouTube-kanalen. Att ni stödjer oss på Swish och Patreon med gåvor och bidrag. Och det är viktigt att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Med det så kan vi väl säga en trevlig helg. Och så.